Det är fest. Det är fest. Det är fest. Nej, nej, nej. Det är fest. Nej, nej, nej. Får på sidan också? Ja. Sidan blir vackra. Skål, Tommy. Det var speciellt oväntat att det var något klientare än de där ämnena. Tänk om man borde här nu. Sparkar det här? Jo, jag har ju slutat som direktör nu, så jag tänkte om jag skulle kunna få vara med lite som reservpirat. Reservpirat! Tjena, Max! Du är inne på samma sida nu, kanske? Ja. Vet jag. Kul att ha dig med. Får jag fråga en sak? Då innebär det att vi får göra så mycket tv vi vill då, alltså. Så det är inga problem då? Då är vi inga pirater längre, utan då är vi kungliga hovleverantörer. Ja, vi är bara som vanlig laglig tv. Ja, jag som hatar vanlig tv. Ja, med vanlig laglig tv. Förresten, jag vet inte om jag bara tröttnade lite grann på det här med tv överhuvudtaget. Ja, en annan lysande idé! Den lysande... Men du lovade att jag skulle ta pirater. Rena revolutionen! Va? Piratlåten? Ja visst, det var det. Äntligen kan alla tv-tittare liksom vi. Ja, äntligen kan vi slappa av allihopa, vad det känns skönt. Härligt! Vaktparaden har hittat rätt. Malling, han är reservpirat. Ja, och vi är lagliga tv-pirater. Och inte nog med det, hörrni. Vi är kungliga hovleverantörpirater. Wow! Ja, det kanske inte är lika spännande längre, men hörrni, vi har segrat! Vi har Som ni såg själva så har nu tv-piraterna fått höga beskyddare. Och därmed återigen lyckats bryta in i vår sändning.
TV-piraterna lovar dessutom att de kommer igen. De av oss utlovade repriserna på Julås program utgår och visas vid ett senare tillfälle. Och därmed ber TV1 att önska en god jul. Där är ni. Och ni har brillorna på er. Jajamensan. Det är dags för sista avsnittet av Jakten på den försvunna julklappen. Sluta leka nu, Slim. Du ska få en julklapp nu om du bara kan hitta den. Var? Var? Säg var! Men du får leta. Vad bränns då? Här. Nej. Där! Nej! Där då! Nej! Men var? Jag ger upp. Men bränns inte på ryggen då? Till mig! Syster fick en motorsåg, farfar fick en bil, onkel Knut fick huvudvärk och fången fick en fil. Men jag fick en rock'n'roll band. Konrad fick elektrisk tåg, Elsa fick ett barn, sura måste Elsa bli. Idag är det sista dagen. Tänk vad tiden har gått jättefort. Tycker du inte det? Ni har väl 3D-brillorna på er? Ja visst, jättebra. Ja, tiden går fort i trevligt sällskap. Just det, Flimmer. Och nu, utan skyddsnät. Flimmer, gör nu en häftig sväng. Och visa var sista ordet ska skrivas. Där ska det vara, ja. Och så, hemliga tecknet. Ja. Sista 3D-filmen börjar nu. Granar och tallar, körsor och knallar. Här var det bollar, bollar, boll. Du, det är bergets bollar. Rulla in en boll och låt den rulla. Vi ska fixa till en riktig jubelfest. Gitarren stäm, stråken kläm. Och glader han ska bli vår hedersgäst. Vi ska hotta hela långa natten och snudda stjärnorna som glimmar upp i skyn. Kom bubbelskratt i 100 watt och vilken sanslös härlig syn. Glöm bort din ånger, hör ljuva sånger. Här ska dansas en och annan galen gig. All din längtan och förväntan väljar ut som seglen på en brygg. Rulla in en boll och låt den rulla. Vi ska fixa till en riktig jubelfest. Gitarren. Titta, ett transportband. Och där kommer en låda. Jaha, det är våran låda. Är det den du brukar hålla? Vadå hålla? Brukar jag hålla i den där?
du är bra på att hålla låda. Alltså, hör du, jag håller låda. Okej, men du ska hålla Nåja, vi ska väl försöka vara vänner så här sista dagen, eller hur, Flimmer? Och önska allihopa ett fint år 1984. Och nu ska vi tacka för 9 tävlingsdagar. För nu är det nästan ingenting kvar. Tack för igår och idag och hela julen. Och tyckte ni tävlingen var en kul en? Så hoppas ni har klarat alla 9 rätt. Gör i så fall på detta lilla enkla sätt. Sug tag i pennan och låt det gå fort. Och fyll i och posta era tävlingskort. Och nu är det faktiskt slut för idag. Och vi bockar och säger tack ska ni ha.